Doktor Mona har tagit plats i studion. Det är avslutad Nobelvecka, Mona. Vad minns du mest? Alltså det har varit en helt underbar vecka faktiskt. Otroligt spännande priser i år. Från fysikpriset där vi liksom fått dyka ner i universums mysterier till medicinpriset som ju handlar om vår dygnsrytm. Och hörni, på tal om dygnsrytm så tänkte jag faktiskt idag börja med att berätta att det är en ganska intressant studie som har kommit som visar att det har en dramatisk effekt beroende på när på dygnet vi gör oss illa. Jaha. Alltså sårläkningsprocessen tar jätteolika tider att läka beroende på om det är dag eller natt. Så att om du gör det illa dagtid så läker såret upp till 11 dagar snabbare. Ganska fascinerande. Är det så? Annars brukar man säga så här, gå och lägg det så är det bra tills imorgon, säger Marianne. Ja, precis. Och den, ja, men bra blir det ju någon gång. Men det visar sig att de här fibroblasterna, som är celler som är involverade där tidigt i sårläkningsprocessen, de har olika aktivitetsnivåer beroende på vilken tid på dygnet det är. Och ja, det här har man också sett till exempel vid brännskada. Då tar det 60% längre tid om skadan inträffar på natten än om exakt samma skada inträffar på dagen. Gäller det andra processer också förutom sårläkning, att de är snabbare vid olika... Ja, och det där är ju spännande för att dygnsrytmen, vi är ju vana vid att tänka att men det har ju med sömn att göra, men det har ju egentligen med allting i kroppen att göra, från liksom ämnesomsättning till hormonnivåer och så vidare, så det är inte konstigt att det faktiskt är en skillnad kanske. Ja. Men det här innebär ju också att vi kanske borde visa mer hänsyn åt just dygnsrytmen. Kanske lägga vissa operationer till vissa tider och så vidare. Ja, vad intressant. Eller bara skrota 24 timmar som helst. Jobba skift. Vad dåligt det är för oss att jobba skift, Peter. Tack, Jenny. Ja. Den är jag med på alla dagar i veckan. Hunden är vår bästa vän, tycker ju många. Ja, för nu till nästa grej, hörni. Det är så roligt det här. Alltså, man har sett i jättestor svensk studie från Uppsala universitet att om du äger en hund, det finns ett samband mellan att äga hund och att ha mycket mindre risk för att dö av en hjärtinfarkt. Och den här effekten är störst om du bor själv och har en hund jämfört med om du bor själv och inte har en hund. Så att 36% mindre risk att dö av en hjärtinfarkt. Alltså, hund är en bra grej helt enkelt. Men kan man, vad handlar det om då? Ja, men man vet faktiskt inte exakt varför det är så. Det är ju bara ett samband som man har hittat. Och det är klart att man kan ju spekulera, är det för att vi blir mer fysiskt aktiva och så vidare. Men det tror man faktiskt inte kan förklara hela den här effekten. Utan det är ju troligen också en stor del av det är den sociala påverkan. Och där vet vi ju att husdjur överhuvudtaget, oavsett om det är hund eller katt eller vad det är, faktiskt sänker stress och så vidare hos oss människor. Så det är ganska bra att ha husdjur helt enkelt. Tänk, det har jag alltid tänkt när Kerstin kommer och lägger sig på min arm om natten. Det. Är det så? Ja, det är hur mysigt som helst. Hörrni, från en mysig forskning till annan. Fast det handlar väl om samma sak egentligen, ja. Fysisk närhet. Fysisk närhet, otroligt viktigt, framförallt när vi är spädbarn. Det är faktiskt så att vi får biologiska förändringar beroende på om vi får mycket fysisk närhet och beröring när vi är spädbarn eller om vi får lite. Det här har man ju sett tidigare hos råttor, att råttbebisar vars mammor slickar mycket på dem, alltså visar mycket fysisk närhet, de har mycket mindre ångest när de blir äldre. De hanterar stress bättre och så vidare. Och då har man tänkt, vad beror det här på? Jo, man kan se det på molekylär nivå, på deras gener, att de får så kallade epigenetiska förändringar. Det vill säga, molekyler på generna förändras så att vissa gener lättare kan uttryckas och andra tystas ner. Och nu har man sett såna här liknande epigenetiska förändringar hos oss människor. Och då tittat och just jämfört med spädbarn som får mycket fysisk närhet och de som får mindre. Måste det vara liksom hud till hud eller kan man ha kläder mellan, tänkte jag på? Ja, det har man faktiskt inte mätt skillnaden på just i den här studien. Utan det handlar bara om att liksom hålla om och ge och vara fysiskt nära. Så att liksom ta på barnen mycket.
Och det här är ju väldigt spännande, för att det handlar ju inte bara om att vi mår bra av det här, utan det sätter verkligen biologiska avtryck på cellnivå som sen kanske innebär olika saker. Men alla människor nu som kanske lever själva och inte har någon att komma nära, liksom, då ska man bli orolig då? Nej, alltså det här är ju bara en faktor av väldigt många. Så det handlar ju, ja, man tager vad man har, höll jag på att säga. Nej, men det handlar ju liksom om att det är en väldigt viktig effekt, så att det är bara att se till att krama på, liksom. Mer samtyckeskramande. Ja, men det är väl jätteklokt. Samtyckeskramande, ja, precis. Och funkar inte det så får man koppla in en hund eller kanske till och med en katt. Precis. Ordet epigenetik har inte jag hört jättemånga gånger tidigare. Nej, just det. Kommer jag att höra det framöver? Det kommer du garanterat. För att tidigare så har man ju tänkt att om någonting är genetiskt, då är det skrivet i sten, liksom. Men nu vet vi att till exempel om vi får mycket fysisk närhet eller lite, om vi överäter eller svälter, om vi röker och så vidare. Alla de här faktorerna, de yttre miljöpåverkan, det påverkar oss även på gennivå. Så att det här med arv och miljö, det går faktiskt ihop väldigt mycket. Och det betyder också att vi har faktiskt mycket mer makt över vår egen hälsa på det sättet. Så att det är som sagt bara att se till att krama på ordentligt så mycket man bara kan. Ja. Men vänta, jag då? Ja, förlåt. Hallå. Ja, de ska vara långa tror jag också. Ja, tack så mycket för idag. Glad Lucia. Ja, men detsamma. Ni vill inte ta programmet vidare tillsammans? Mer ljus och mer kramar. Nej, okej. Tack. Tack så hemskt mycket. Tack, Mona. Tack så mycket.